allihopa och välkommen tillbaka till Mellan himmel och jord med. Ja, det är ju jag och Jonathan då. Ja, och så är det mig Anders. Vi är tillbaka på svenska igen. Vi ska prata svenska. Nej. Vi ska prata svenska. Vi ska prata svenska. Yeah. Jo. Det är inte kul. Jo, det är kul. Nej. Vi är tillbaka till svenska, gott folk. Men oroa er inte. För som ni kanske har märkt så finns det från och med nu engelska undertexter för er som fortfarande vill titta på det här men ändå förstå vad vi säger. Bra va? Jättebra. Det är nice. Ja, vi kör på då. Ja, vi kör på. Vi kör på. Headlines. Vill dra av 18,5 biljarder kronor på sin deklaration. Låt oss komma till det. En man i Karlstad försökte göra ett deklarationsavdrag på 18,5 miljoner kronor. Men Skatteverket gick inte med på det här. Undrar varför. Ja, det kan man ju undra. Var fick han de pengarna ifrån från första början? Nej, han hade ju inte de pengarna. Det var Han hade inte de pengarna. Nej. Han hade inte pengarna. Han ville göra ett skatteavdrag. På pengar som han inte har. Ja. Okej. De gick inte riktigt med på det. Så att Nej. Det kan jag förstå. det känns lite så här 18,5 biljoner. Alltså, va? What? Alltså, Det är 15 nollor efter. han kunde ju haft en lite mer realistisk summa, liksom biljarder. Kunde han inte bara sagt miljoner? Ja, men biljard. Alltså, vad heter det? Nej, nej. Först har du miljoner, sen har du miljarder. Sen kommer jag låta efterbliven här. Är det biljarder eller Alltså, biljoner heter det ju egentligen. Men han har skrivit biljarder. Så att jag vet inte. Det blir biljard. Alltså det roliga med det här är att han försökte verkligen överklaga det 2 gånger. Alltså, inser han inte att han har gjort något korkat? 2 gånger. 18, Jag har rätt! 18,5 biljarder. Ge mig pengar! Det heter inte ens biljarder. Fuck! Det heter biljoner. Ja. Jävla retard. Ja då, Anders. Fel julklapp. Så får polisen fick rycka ut. Vad handlar det här om? Julklapp i Örebro kom så fel så att ett bråk bröt ut. Och polisen var tvungen att larmas till plats för att ta hand om situationen. Plötsligt så bröt julfriden när sonen i familjen fick ett par kalsonger utan en släkting. Så att han blev jättearg. Han blev arg för att han fick ett par kalsonger. Okej. Och då var polisen tvungen att rycka in. För att han blir arg. Va? Ja. Why? Ja, jag vet inte. Vadå? Jag fick kalsonger i julklapp. Jag fick kalsonger. Alltså, Ja, men du skiter på så jävla ofta. Ta kalsongerna nu. Skit i det här. Han kanske hade önskat sig ett nytt PlayStation. Bara trosor. Pappa, jag vill ha trosor istället. Jag vill ta kalsonger. Jag kan döda dig. Så kan det också ha varit i och för sig. Pappa! Men vadå, så att han blev han våldsam alltså, eller vad? Ja, han blev våldsam så att polisen fick komma dit och Ställa allt till rätta, så att säga. För ett par jävla kalsonger. Det låter som att snubben var stabil. ja, nej, han var inte ostabil. Han var inte ostabil. Nej. Han var ju ostabil. Nej. Måste han ju varit. Nej. Om man blir arg för ett par kalsonger. Nej. Kalsonger! Att gifta sig med döda är tydligen hett på modet. Låt oss se vad det är om. Kvinnliga döda kroppar grävs upp ständigt i Kina och säljs för tusentals kronor. Eller vad fan, nej, kronor är det inte, men typ vad har de för valuta i Kina? Hongkong-dollar finns det, vad jag vet. Ja, så att, men ja, pengar. De säljer kroppar för att folk ska gifta sig med dem. Kropparna alltså. Döda kroppar? Ja, folk som gifter sig med döda kroppar. Det är tydligen en grej i Kina. Ja, det vet du om alltså. Ja, jag läste det i headlinen. Ja, precis. Det tror jag säkert. Ja. Jag bor ju inte i Kina, va? Jag bor ju här i Sverige. Anders. Där det inte är så okej att gräva upp kroppar och gifta sig med dem. Anders, det är inte okej det här. Du får inte göra så här. Alltså jag kan inte gifta mig med en död kropp. Jag är ju redan gift med dig. Sösterryken? Ja, men det är ju lite fucked up det där med att gräva upp kroppar och gifta sig med dem. Ja. Eller?
Ja, det Eller kanske är helt okej. Ja, men känner du att det är någonting du skulle vilja pröva på, Jonathan? Ja, varför inte va? Vem köper kropparna? Tänkte jag säga. Vad är poängen med att vara gift med en död människa? Vad gör du med kroppen? Jag vet inte, Jag antar att de gör någonting med kroppen, men... Ja, men de håller ju käft i alla fall. Ja, om man är ute efter ett sånt förhållande så... Ja. Vadå, ska jag sitta här och vara tyst eller? Ja. Ja, okej, varsågod. Showen är din. Varsågod. It's all yours. Yeah. Kom igen nu. Oh yeah. Dansa med mig, gott folk. Kom igen nu. Det svänger. Men om vi säger, Jonathan, att du skulle bli erbjuden att få en död kvinnlig kropp och göra vad du vill med. Skulle du gå med på det? Gå med på det? Om jag skulle gå med på att ta en död kvinnlig kropp. Ja, och gifta dig med den. Snopp. En död snopp. Du skulle gifta dig med en död snopp. Nej, men om jag skulle få gifta mig med en död kvinnlig kropp. Vem skulle det? Vilken, seriöst. Vem skulle det vara? Ja, vem skulle du gifta med? Säg en kvinnlig död kropp du vill gifta dig med. Fram med det! Vi vill aldrig. Pocahontas! Ja. Alltså det är typ bara ben kvar henne, tror jag. Men... Tänk för att jag vill det. Du vill bara ha ben? Ja. Vad ska du göra med den då? Vad ska du... Om jag skaffar en hund. Du ska låta din hund sitta och tugga på Pocahontas ben. Ja. Det blir inga billiga ben om du liksom ska... För det kostar ganska mycket pengar att köpa en död. Farbror Anders, vet du vad? Nej, jag vet inte vad. Det är döda personer, de säger ingenting. Ja, det är ju rätt logiskt faktiskt. Nej, det är inte logiskt. Nej. De kan ju bli spöken. Ja, men då är det inte kroppen längre, utan då är de ju spöken. Då är det är inte kroppen som pratar, det är ju spökena som pratar då. Nej, det är pöken. Om det är bort S blir det pök. Pöke. Ja, jo, men... Pök. Jo, jag fattar. Pök. Ja, okej. Du vet vad pök är? Jag vet vad pök är! Nej, du vet inte vad pök är. Jo, Nej. ska jag pöka dig eller? Nej. Nej, just det. Nej, då blir jag rädd. Ja, då så. Har du all rätt till att vara. Nog om det, vi drar vidare. Dra vidare. Ja. Nej, jag föredrar att rulla, men det... Är det för att du har gått upp lite i vikt där? Jag har gått upp i vikten, pojkar. Så nu ser man. Vill du inte smaka eller? Nej. Nya delikatessen på Backorn. Nej, dra inte upp tröjan, gör inte det. Nej, nu blir det 18 plus på den här videon bara för det. 18? Nej, det blir 4 plus. Var 4 plus? Ja, men det kan man ju säga utomhus typ när det är 19 grader ute. Ja, det får inte alla gå ut, det är bara 19 plus. Kamera fångar en kvinna som skiter i en mataffär. Ja, Jag känner igen det här. Vi har pratat om liknande förut. Det var... folk som skiter i mataffärer. Ja, inte skit. Eller ja, både folk som skiter på olika ställen. Och sen har vi, vad var det, den här kvinnan som... Skiter? Nej, hon urinerade på... Ja, men det var i episoden. Hon som urinerar på varenda vara. Eller varenda produkt i hela butiken förutom de tog. Jord är ju bajs. Så om man tar egentligen jord och lägger det till för dörren så är det maskbajs. Tänker ni generellt? Så pojkar och flickor där ute, små pojkar och flickor och gubbar, män och... Jord är bajs. Så att om du tar i jorden så tar du egentligen i bajs. Det må du know. Det är ett återkommande tema i alla fall. Folk som släpper lös sina... vilda instinkter. Innehåll på onödiga ställen. Släpper ut sitt innehåll. Ja, men vad ska jag kalla det då? Sina naturliga krafter. De släpper lös sina naturliga krafter. Ja, vi är super... Fast inte i naturen. Nej. Utan i... naturen. Ja. Mer eller mindre på allmänna platser. Den här kvinnan sket ju i en mataffär. Det kanske inte är okej. Det kanske finns en regel som säger skit inte i mataffären. Ja, vänta. Det står att hon sket i mataffären. Ja, hon sket. Det var inte så att hon bara struntade att handla. Hon släppte lös sin avföring på golvet i mataffären. På golvet? På golvet. Så hon släppte lös sin vreda på golvet? Ja, hon släppte lös sin vreda på golvet. Så att hon sket inte bara i butiken. Eller så kände hon att hon akut var tvungen att gå. Det fanns ingen toalett i närheten, så... Ja, men varför ringer hon inte bara ambulansen då? Problem solved, va? Varför ringer hon inte bara ambulansen då? Det var akut, tänkte jag. Man ringer väl inte ambulans om man är skitnödig? Nej, men man ringer om akut situationer. Så ringer man typ, vad är problemet? Jag är bajsnödig. Ja, det lär du ju få
skit för. Om du ringer upp ambulansen och säger jag är bara så jävla bajs. Jag kommer skita ner mig. Jag kommer skita ner mig. De bara, alltså gå till närmsta toalett. Jag hittar ingen. Jag hittar ingen så jag måste skita någonstans här. Men ni får fan komma här. Alltså, vi ringer polisen om du skiter utomhus. Men nej. Jag tror de lägger på vid det. Så vi testar det då? Ringa och säga att vi håller på att skita ner oss. Ja. Nej, det tänker inte jag testa. Man ringer in som en annan röst. Du, jag håller på att skita på mig. Kan jag få komma in till ambulansen? Då lägger de definitivt på. Alltså det finns ju alltid en toalett i närheten. Alltså såvitt inte du är typ ute i skogen. Men då är det okej att skita. Ja, men man kan ju säga att man är gravid. Jag är höggravid och jag måste skita. Du måste ju skita ut. Men toalett har inte alltid funnits, vet du vad? Det har ju funnits utedass också. Och innedass. Ja, och innedass naturligtvis. Ja, Absolut. men innan det? Ja, då sket man ju i skogen. Ja. Ja, Så det är gott folk. där har ni det. Om ni sätter det på... Skit inte i mataffären. Nej, så om ni sätter det i springspåret där folk joggar. Så är det helt normalt. Ja, fast det är inte okej. Vem har sagt att det inte är okej? Du menar att man ska skita på trottoaren? Där folk går? Ja. Jag tror inte du skulle vara så glad om du trampar i någons skit. Ja, men hundskit ligger överallt, så vad fan... Ja, men Bajs ligger där. alltså, hundskit får inte, man får inte lämna hundskit heller egentligen. Nej, så då så. Det är ingen problem. Det var skit på marken bara. Men man får ju inte skita på marken. Vem säger det? Lagen? Vilken lag? Ja, men jag känner inte han. Ja, okej. Så kallade lagen. Skit du på trottoaren så får vi se hur länge det dröjer innan du åker i finkan. Jajamensan, det. Fing. Ja, men man åker inte i finkan för Nej, man men skiter på trottoaren. Nej, men du får böter. Vilken Nej. Jo, det får du. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Vädret. Och nu över till våran praktikant, Erik, med vädret. Hej. Alltså Erik, det ser lite kallt ut där ute. Fryser du inte om pungen? Nej, det är varmt här. Tack för det, Erik. Tack så mycket Erik. Jättesnällt av dig. Jättebra att du offrar dig så att säga. Det är ingen annan som vill åka dit. Nej. Ja, det var allt för den här gången. Glöm inte att kolla in oss på YouTube. Det kanske redan sitter där. Det är inte fan vet jag. Jag bryr mig inte. Ni kan gå in på Facebook och kolla där. För vi uppdaterar någon gång ibland. Så ifall vi kanske är sjuka inte lägger upp. Så ni vet om. Vi lägger upp tävlingar. Vi lägger upp massa annan jävla skit. Inte bajs då. Men, och sen Twitter finns vi också på. Jag tror inte så många bryr sig så mycket om Twitter. Men det är upp till dig så att säga. Om du bryr dig. Men YouTube är våran huvudkälla, så att bra om du går med där och prenumererar på oss så att du får den nyaste nyheterna av den färskaste sorten. Eller headlines, så att säga. Ja, det är bra allihopa. Hej då!